att generera stackmaskinkod för våran stackmaskin. Nästa efter if-satsen är då while-satsen. Och exempel kärnkod. While i är mindre än 0. Och så i kroppen på den så gör vi i tilldelas k. Verkar kanske inte som någon meningsfull while, men det spelar ingen roll för att vi var intresserade av inte hur den fungerar utan vilken kod vi lägger in. Ja. Än en gång så behöver vi en label. Den här gången behöver vi en label i början som man använder för att hoppa till början och loopen. Eller början för att kolla villkoret, är det sant, kör kroppen och sen tillbaka till villkoret. Så att efter loopen, eller efter labeln, beräkna villkoret och sen då. Är villkoret sant? Ja, om det är sant så går vi in i kroppen på loopen. Är det falskt? Då hoppar vi och då behöver vi en label till här nere så att vi har någonting att hoppa till här. Jag kallar den för label 2. Och så behöver vi en sak till, nämligen vad då för något? För att det här flödesschemat ska bli en varje loop. Från loppen till ja. Go to eller jump till 1. Så att vi måste hoppa tillbaka hit till början. Och då lägger vi ut kod för det där. Label 1 först. Sen beräknar villkoret i en mindre roll. Och då gör vi R-value på i. Vi pushar 0 och sen mindre än. Och om det är sant ska vi hoppa till label 2 och då hade vi go false vi kan hoppa till. Go false 2. Och sen i kroppen L-value utav i, R-value utav k och sen tilldelning. Och sen hoppet, jag tror jag kallar en jump för ett litet kort. Jump 1. Och så behövs label 2 där det är. Och igen då så kan vi med små rutor här markera villkoret och kroppen. Villkoret, kroppen och de här fyra instruktionerna som nu är kvar, eller egentligen är det ju två instruktioner och två stycken lablar som inte är några riktiga instruktioner utan bara platser i programmet. De är de själva while-satsens mekanism. Och jag kan rita en stor ruta runt alltihopa som är hela while. Då vill jag göra det här i jank. Ja, då kan jag göra det igen. Jag måste ha grammatikregeln först. Att en sats kan nu, förutom att det kunde vara if och massa andra saker, så kan det vara while. Och då kommer jag inte ihåg vad jag kallar expression och uttryck. Jag skriver uttryck här. While, ett uttryck, gör sats. Och den semantiska funktionen, nu behöver jag två stycken labelar. Så jag gör en som jag kallar before och en som jag gör after. Och så använder jag den här funktionen som jag glömde att kalla den. Kallar jag den get new label eller någonting sånt. Get new label. För jag behöver ju nästa while loop för att hitta nummer 3 eller nummer 4 eller något sånt.
Och vad var det vi skulle göra? Jo, dollar, dollar. Koden för alltihopa är... Först så ska det stå label 1 så att jag gör en instruktion. Label och inte 1 utan det är before som är variabel som innehåller labelnumret. Och så dollar 3 är uttryckets kod. Och dollar 5 är satsens kod. Den där koden har ju då genererats i semantiska funktioner som tillhör reglerna för uttryck. Sats. Så att jag lägger till dollar 3 här. Plus, och sen kommer GoFalls. Instruktionen GoFalls. Och vart är det man ska gå? Jo, det är till after. Och efter det så kommer loopgruppen, det vill säga dollar 5. Och sen de två sista instruktionerna. Dels instruktionen jump till before och sen instruktionen label after. Så. Det var ju som sagt inte riktigt C-kod här, men om ni använder Jack eller Bison tillsammans med C++ så kan jag väl lämna det som övning att åstadkomma C++-klasser som jag faktiskt kan skriva så här. Okej, frågor på in. Då ser du while. Så kan vi ta ett lite mer komplicerat exempel med både if och while. Jag skriver så här. Exemplet ser ut som så här. If A är större än 2. Om det är sant så ska vi in och göra while-loopet. While A är mindre än 10. A är lika med A plus 1. Och vill vi kan vi sätta dit lite kladdrar så att om man nu tycker att det blir tydligare. Någonstans har jag sett rekommendationer att om det är en rad i kroppen på while-loop eller if-sats eller någonting så behöver man inga klamrar. Men om det är två eller fler rader, även om det rent syntaktiskt funkar, kan det bli tydligare om man sätter riktigt klamrar. Kanske. Då kombinerar vi if och while på det enligt det vi har sett tidigare. Och vi kan ju börja då med att göra if-satsen. Då är det ju så att det där är villkoret och det där är sant-grenen. Så då kan vi göra en if-sats och sen fylla i det där lite senare. Vad är det man ska ha? Jo, vi ska börja med sådär mycket plats kanske för villkoret. Sen i if-satsen så har det ju go-force och sen kommer kroppen. Och sen har vi en label på slutet. Så, det är ju den säga, koden för själva if-satsens mekanism. Och så fyller vi villkoret här. Och inte så komplicerat, are value A, push 2 och större än. Och sen har vi while-loopen, om vi ritar den med blått. Så förutom
själva Wildopens några rader så har den villkor och kropp. Här ger vi plats för villkor. Det blir lite tråkigt att skriva där. Och vi kan börja med att lägga ut instruktionerna då för Wildopen. Här ska det först vara en label så att vi har någonting att hoppa. Och nu får ju den inte som förut heta label 1 då, för vi har redan en label 1. Utan när vi anropar get new label då, då kommer den heta 2. Så att det här go-to-hoppet som kommer allra längst ner här, eller näst längst ner, det heter go-to-2. Och sen här, om villkoret var fallet, så ska vi hoppa ur loopen. Och då är det go-phones. Och då kommer ju den labeln som vi hoppar till då, blir nummer 3. Och den hamnar här nere. Label 3. Och bara för att vi ska visa att alltihopa blir ett block också så ritar jag en stor grön gran runt alltihopa. Och så ska vi fylla i den sista kodsluttan här. Villkoret A är mindre än 10. Och det är ju R. Value A, push 10, min vän. Och tilldelningen A är lika bra på sätt. A. L value A, R value A, plus, nej, push 1. Push 1 plus, och sen tilldelningen. Lite kombinerat exempel. Och vi ser blockstrukturen här. Och blockstruktur måste man ju få för att, ja, generera vi kod för A lika med A plus 1, då vill vi inte hålla på och krångla och göra olika koder beroende på var den står. Utan det blir ett block av det. Då måste man stoppa in det blocket så att det blir blockstrukturen. Och vi känner ju igen den blockstrukturen från källkoden också. Vi har ju inte konstiga hopp hit och dit. Så länge man använder loopar, val och sekvens som man ska göra för att få läsa på kod, så blir det blockstruktur på källkoden också. Okej. Något konstigt med det? Vi ska ta ett sista källkodsexempel, och det är det här med kortslutning, short circuit evaluation kan man säga på engelska, kortslutning på svenska, av villkor. Ni vet ju att har man en sats som if index i är lika med 0, så kan man göra någonting. Vi kanske vill börja med att kolla att i faktiskt ligger, att indexet i verkligen är i eller i. Man kan tänka sig att ja, om i överhuvudtaget inte är i eller i, eller om den platsen är noll, så ska vi göra någon initialisering. Då kan man skriva kort som ser ut så här. Om i är större än 7, då säger man att då har vi hamnat utanför array. Eller om A indexet i, då var det innanför arrayen, men platsen var noll. I så fall ska vi göra det. Och enligt evalueringsreglerna i C, inte i Pascal, men i C, så är det ju så att om det här blir sant, i är större än 7, då ska man inte gå vidare och köra resten.
Så att man gör bara så långt som man måste. Och i det här fallet skulle det ju bli galet då. I 73, vilket är utanför mig, och så försöker man använda det skulle funka. Så därför, om det här blir sant, då slutar man. Och motsvarande finns ju för och också. Om man har ett villkor 1 och ett annat villkor 2, båda måste ju vara sanna för att det ska bli sant. Så att om den här visar sig vara falsk, då är det ingen idé att beräkna den där, så att då stannar man. Och det där ska vi generera lite kol för. Och vi inser ju att det blir någonting i stil med att börja med att beräkna det där. Och sen, om det är sant, så hoppar man till slutet. I annat fall om man vill kanske. Så att det blir en sorts insats kan man säga. Vi ska titta på koder för det. Kanske nu inte, för att det är väldigt viktigt för oss att kunna just den här konstruktionen och kunna generera kod för den. Utan mer för att visa på att det kan bli lite krångligt det här om man inte tänker sig för det. Exempelkod då, som vi ska jobba med. If x är större än 2 eller y är större än 3. I så fall Z ska få värdet 4. Och om x är större än 2, då stannar vi här. Om x inte är större än 2, då kör vi den där också. Och innan jag visar koden för det här så måste jag berätta en sak till som jag inte har sagt. Det är att de här instruktionerna som fordras på starten, go, false och go true. Ja, då poppar ju ett värde från stacken, ett samlingsvärde som du ska kolla på. Men de lägger inte tillbaka det sen, utan de förbrukar det som ligger överst på stacken. Och varför har man valt att göra så? Varför lägger de inte tillbaka det? Jo, det är ju för att det där värdet, när man har tittat på det och sen hoppat eller inte hoppat, då vill man ju inte att det ska ligga kvar på stacken, utan annars skulle ju för varje hopp man gör i programmet så skulle det vara stacken bli större och större tills man fick overflow sist. Utan den förbrukar sitt värde och gjorde den inte det så skulle man få ta bort det manuellt med hopp efteråt. Så att vi kommer ihåg att de poppar ett värde och lägger inte tillbaka det. Det är bara att skriva fel. R-value x pusha 2 och sen räkna ut om det var så. Det är ju det första villkoret. Och sen så lägger vi dit lite mer. Men det där är den första rutan. Om det här nu är sant, ja, då ska vi inte jobba vidare, så då hoppar jag. Go true 1. Så att jag gör en label 1 precis där. Om det inte var sant, ja, då ska vi räkna ut y större än 3. Så då gör jag r-value y push 3 större än. Större än 3, om det är falskt. Det första var falskt, så vi hoppar inte iväg till go true. Det andra är också falskt, då ska vi ju inte göra z lika med 4, så att nu lägger jag in en go false här. Och där får hoppa till 2 kan man väl. Och sen kommer label 1,
som då är början på tilldelningen där. Det är ju den vi hoppar till om redan den första halvan av villkoret. Liksom. Och här nere då så 11 ju Z push 4 och en tilldelning. Label 2 här, att om även den andra delen om L-villkoret var falsk, ja, då ska jag hoppa över den här tilldelningen. Sådär. Kan man ju tro att man skulle göra. Och så ritar vi en stor ruta utav hoppa. Men så sa jag att det var något fel på det här. Och vad är det som är fel med det här? Ja, det kanske inte är lite bort. Men felet här, det är inte att det inte funkar som det ska. Det funkar inte. Utan felet är det här. Blockstruktur. Vi har ju hela det här villkoret. Kan man ju se sådär. Och till exempel, om jag har en helt annan kodsnutt. X är större än 2, eller... Det gör sådär. Jag vill räkna ut det här villkoret. X är större än 2, eller Y är större än 3. Och så vill jag lägga resultatet i en variabel. Ja. Jag har ju fortfarande x är större än 2, jag har y är större än 3 och jag har den här gröna rutan som är hela villkoret. Och det ska komma ut ett värde, ungefär som det kommer ut ett värde över där och det kommer ut ett värde över där. Men, vad är värdet som kommer ut ur det där? Och var är den gröna rutan om man ska titta där? Sluta där. Ja, det kan vi ju inte göra för att label 1 på något vis måste vara med och label 2 måste med på något vis. Och var kommer värdet? Värdet läggs ju inte på stack. Att jag ordnar ihop de här två. Så att om jag, vilket man ju då förstås ska göra, vill ta samma kod som genereras där och använda här. Ja, så går det. Dels kan jag inte bryta ut koden och dels så får jag inget resultat. Så att på det viset så har jag gjort fel. För att jag har inte tänkt i blockstruktur. Jag har inte tillräckligt noga tänkt på att det här ska vara någonting som man räknar ut för sig och som ger värde. Spelar ju inte så stor roll just i det här exemplet. Funkar ändå. Men ska man göra kodgenerator som genererar kod för sånt här, ja, då måste man göra så att det funkar både där och där. Och då blir det lite krångliga, men jag ska visa koden som är det rätta. Rätt. Arvärde x, kurs 2 och större än. Ja, den biten är riktig. Det kan inte bli så mycket. Sen, ja, då får man krångla lite. Man börjar med att ta det värdet som ligger överst på stacken och kopiera. Så att nu på stacken här så ligger det ju sant eller falskt, låt oss säga sant. Då kopierar det. Man skulle kunna säga pop, push, push också. Eller alternativt falskt, falskt. Och sen, ja. Om det är sant, då ska vi inte göra det. Då är vi klara.
Så då säger jag go true 1. Och sen här nere lägger jag label 1. Och om det är sant, ja, vad händer då? Go true förbrukar det som ligger över på stacken. Och sen kommer jag hit och hoppar ut. Då är jag klar. Och då ligger ju sant på stacken. Om det är falskt, x är större än 2 var falskt. Ja, då har jag poppat det ena falska värdet, men det ligger fortfarande ett kvar. Ja, då får jag poppa det, för det behöver jag inte. Bort med det. Så jag skriver pop. Och sen räknar jag ut y större än 3, det vill säga r-value y push 3 större. Och sen kommer label 1. Och det här räknar ju ut ett värde sant eller falskt. Och det kommer hit till slut. Ja, då ligger det på stacken. Så att om jag nu ritar den här gröna rutan som vi idag, som alltså räknar ut det där eller uttrycket x är större än 2 eller y är större än 3. Ja, då ser det ut så här. Man fick göra det lite krångligare för att det ska bli ett block. Och för att det på slutet alltid ska ligga på stacken på slutresultatet så att det faktiskt. Men som sagt, inte för att just det här är så viktigt att göra en ackord, utan för att se att ja, ibland så får man tänka till lite extra. Även för något så förhållandevis enkelt som man genererar stacken på. Okej? Okay. Då slutar vi snacka med stackmaskinen och så ska vi ta lite av det som vi hade kvar sedan förra gången. Referensräkning och konservativ skräpsamling. Referensräkning för att om man inte har stöd i språket för automatisk skräpsamling, det har man ju inte i C till exempel. Vad kan man göra då? Jo, då kan man försöka hantera allt det själv. Men då måste man hantera det på något sätt. Både referensräkning och konservativ skräpsamling är sätt att göra det. Och referensräkning, ja, det är kanske det lättaste sättet. Om jag har en länkad lista nu, ni kommer ihåg first och last pekare. Och så har jag en first pekare som pekar på den här. Och så har vi lagt in lite tal, 17, 18 och 33 kan vi säga. Och lastpekaren ska peka någonstans. Det där är ju vanlig enkel länkarlista, inga problem. Men referensräkning. Det vi gör är att vi räknar för varje allokerat dataobjekt. Så håller vi reda på hur många pekare det finns in till det objektet. Den där, och här finns det ju en pekare. Här har det också en pekare. Och här då, ja, här är ju två pekare. Så det kräver att man i varje allokerat dataobjekt, alltså objekt inte betyder sig nödvändigtvis objektorienteringar, varje allokerad minnesplats kan vi säga, en minnesklubb. Så då måste man lägga till en räknare. Man kan använda en enda byte eller bara några bitar. Bara så att man kan få plats med ett litet tal. Det som sedan händer är att när man flyttar en peka, eller ta bort. Säg att vi gör så här. Last är lika med nu. Ja, då måste man till att börja med kolla vad pekaren på tidigare och sen räkna ner ett steg. Och sen när den här pekaren borta, vi har inte pekare lite längre. Men då är fortfarande kvar en pekare så vi kan inte ta bort. Sen gör vi så här, first är lika med first pil, next pil,
next. Det vill säga, jag sätter först pekaren och pekar på sista posten. First pin, next, next, det är dit. Så att jag ändrar first pekaren så att den inte pekar där, utan nu pekar den här. Ja, det man gör då, och det gör man innan man flyttar pekaren, för om vi gör så här så har vi tappat bort den här posten. Men det jag gör är att jag börjar med att kolla på, ja, var pekade first pekaren förut? Jo, den pekade här. Nu ska jag flytta iväg den någon annanstans. Så då måste jag räkna ner till noll. Ja, nu har jag inga referenser längre till det här objektet. Då kan jag ta bort det. Så att direkt nu så tar jag bort det. Eller alternativt kan jag lägga det på en kö. Men den ska i alla fall tas bort. Och när jag tar bort den, ja, då försvinner ju den där pekaren. Och vad händer här? Ja, då räknar jag ner den till noll. Jag kan ta bort det objektet. Här försvinner den till, eftersom den försvinner. Och om jag nu har gjort på det här viset så kommer jag räkna ner den till noll, vilket inte är så lyckligt. Så att jag får komma ihåg att det jag ska göra när jag flyttar en pekare, det är att börja med att kolla vart den pekar på nytt och sen räkna upp den pekaren. Annars så kommer det att bli lite galet. Men när jag kommer hit, ja, då kan jag räkna ner igen. Så nu är det en pekare som pekar. Och det stämmer. Den får jag ta bort. Den har fortfarande pekat dit. Det är referensräkning. Och det kan man ju implementera utan att ha någon specialmagi i själva systemet som kan gå igenom objekt och hitta dem även om de inte är råbara via pekare. Där kan jag göra i C++ med smarta pekare och klasser. Jag kan alltså göra det med mina egna datatyper utan något speciellt stöd i språket. Men finns det några nackdelar med det här? Ja, det är ju lite extra processorkraft. Kanske också ska man säga lite extra. Det som kanske är dummast här med referensverket, det är för att ändra en pekare. Säg den där pekaren. Jag ska bara ändra lite i minnet här. Det här stället i minnet. För att göra det så måste jag dels gå till där den pekar, ändra i minnet där och sen det nya stället som jag ska peka på. Det gamla stället som jag pekar på måste jag ändra på det nya stället. Och ni vet hur det är med cachning i processorn. Att minnet där borta är dyrt att jobba med. Cachen i processorn är billigare, det vill säga snabbare. Så att man vill så mycket som möjligt ha lokalitet när man jobbar med programmet. Det ska bara jobba med en bit. Och här, liksom, bara för att jag flyttar en pekare, ändrar på en pekare här, så måste jag iväg på två andra ställen i data och hålla på en. Så det är lite viktigt. Och därför så vill man då gärna ha automatisk skräpsamling om det här vanliga sättet som körs separat. Att jag flyttar pekare helt vilt och sen skräpsamlar den. Får hitta de här borttappade posterna. Hur kan man göra det då? Ja. Vi såg ju mark and sweep. Och det intressanta med mark and sweep, det är hur den bär sig åt för att hitta. Eller det som är intressant just nu är, hur bär sig mark and sweep åt för att hitta vilka dataobjekt som går att nå? Och för att kunna göra det, ja, då måste den på något vis kunna gå igenom allt minne och hitta pekare. Och om vi tittar lite nu på ett exempel. Det här var då referensräkning. Och nu skriver jag då automatisk skräpsamling. Så ska jag visa ett litet exempel. Vi har en minnesrymd. Vi har en processor nu som innehåller, tanken var att det skulle vara 15 minnesplatser. 1, 2, 3. Eller 16 minnesplatser. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ja, det är alltså minnesrymden. Då är det 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det var en... 15 minnesplatser. Och så ligger en massa data. Och låt oss säga då att till att börja med, de här fyra första platsen, det är dels statiska data och även stacken. Det där är då variabler som man har direkt åtkomst till. Och här borta så är heapen. Och det kommer då heapen är det som man allokerar data på. Vi tänker oss då att det finns några stycken dataobjekt allokerade här på hit. Vi har ett objekt där. Vi har ett objekt där. Sen har vi ett tre platsers objekt där. Och ett två platsers där. Så här har vi fyra allokerade objekt med malloc eller motsvarande. Och här nere har vi ledig plats. Det finns i adressrymden, det vill säga kodborgmässigt inmappat eller hur man gör. Men vi har inte lagt ut några objekt. Och sen ska vi fylla nu den här adressrymden med lite data. Och då säger vi att här i början så har jag ett heltal, nummer 17. Jag har en pekare, nummer 8. Det vill säga att det här är minnesadressen 8, så det här är en pekare som pekar dit förstås. Jag har ett heltal 39, jag har ett annat heltal 12. Och sen i det första dataobjektet har jag ett heltal 26, ett heltal 27. Jag har ett heltal 12, ett heltal 0. Jag har ett heltal 14. Vi ser att vi pekar 4 och heltal 28. Ni ser att för att skräpsamlaren nu ska kunna veta till exempel att det där 8, det är en pekare hit, så att det här dataobjektet som ligger på adress 8, det är faktiskt använt. Medan den här 12:an här, ja, det är inte en pekare till dataobjektet där. Då måste jag hålla reda på vad som är pekare och vad som är heltal. I den här enkla datorn där man bara har pekare och heltal och bara 16 adresser. Vi är inne. Och sen här längst bak så skriver jag int 13. Int 9. Och sen på de här lediga platserna, ja, då ligger det lite skräp. Vi säger 12, 6 och 9. Så. Vad skräpsamlaren gör då, det är ju att utgå från de direkt nåbara variablerna. Det är ju statiska data och stacken. Det här är ju det som vi kallar för rotmängden. Det är därifrån vi börjar att följa pekaren. Medan dataobjekten, våra fyra stycken allokerade objekt som ligger på heapen, ja, om de är nåbara, då ska de behållas. Om de inte är nåbara, då ska de kastas bort. Så då kör vi igång vår mark and sweep och kör vår markeringsfas. Ja, vilka pekare har vi? Vi har bara en pekare, den där. Vart pekar den? Jo, den pekar dit. Ja, det är bra. Då är ju det här objektet, det är använt. Det markerar vi med en liten flagga. Ja, det har vi hittat. Det är nog bort. Det ska vi inte ta bort. Och sen måste vi rekursivt följa pekare som finns i objektet. Och den pekare vi har är ju den som pekar på nummer 4. Eller det är minnesadress 4. Ja, då får vi gå dit.
då har vi nått det objektet, så det ska vi också spara. Så det markerar vi. Och det finns inga pekare ut därifrån. Ja, då ser vi. Skräpsamlingen ger som resultat att de här två objekten ska sparas, medan de där två kan kastas bort. Men det krävde ju att det fanns stöd i systemet. Vi var tvungna att i varje variabel ange om det är en pekare eller ett heltal. Hur ser det ut i SIA? Om vi ska försöka plugga in en skräpsamlare i SIA. En variabel i minnet. Om vi inte gör om C-kompilatorn så att den håller reda på vad saker är. Om jag har 4 byte i minnet och så ligger det 12 där. Ser jag om det är en pekare? Eller ett heltal? Om jag till exempel har anropat malloc, allokera 4 byte för 32 bitar och så lägger jag dit någonting. Är det en pekare eller ett heltal? Nej, det vet man ju inte. Det är ju bara bitar i minnet. Så att om jag försöker bygga en skräpsamlare för C utan att bygga om C-kompilatorn helt och hållet så att den funkar mer som disk. Ja, allt det här, det finns ju inte. Där har vi sett när vi ska skräpsa. Kan vi det? Ja, det kan vi försöka. Jag vet fortfarande att ja, statiska data och stacken, det är min rotmängd. Det är det där. Och så vet jag att jag har 4 allokerade objekt här. På heapen. Jag har tillgång till malloc-systemets tabeller så jag kan kolla att jo, men det är 4 allokerade objekt. Det är de här 4 och de finns här. Ja, då försöker jag skräpsamla. Jag kör igång min skräpsamlare. Men nu så vet jag inte vad 17 är. Är det ett tal eller en pekare? Vad är det ett tal eller en pekare? Det kan inte vara en pekare. Så att det är inte en pekare. 8, kan det vara en pekare? Jag tar och funderar på, kan det vara en pekare? Ja, det kan vara en pekare. Som i så fall pekar dit till det där objektet. Så då markerar vi det som använt och nåbart. Jag vet inte att 8 verkligen är en pekare, men om det är det, ja, då är det en pekare. L39, kan det vara pekare? Nej. 12, kan det vara pekare? Ja, det kan det vara. Den kan peka in i det där objektet. Så att de här två objekten, de är kanske målbara. Och sen måste vi följa pekarna rekursivt. 14, kan det vara en pekare? Ja, det kan vara en pekare, men den pekar i minne som jag vet inte används till något. Så den bryr oss inte. 4, kan det vara en pekare? Ja, det kan det vara. Den kan peka på det objektet. Så då är det kanske något. Och 28, kan det vara en pekare? Nej, det kan det inte vara. 13, kan det vara en pekare? Nej, det pekar ju det här omvända uttrycket. 9, kan det vara en pekare? Ja, det kan det vara. Men det pekar i så fall in i ett objekt som jag redan har markerat att det är nåbart. Och 26 och 27 här, det är de sista adresserna vi tittar på. Kan de vara pekare? Nej. Ja, då har jag sett att jag kommer ju nu tolka allt som går att tolka som pekare. Då har jag markerat de här 3 objekten som nåbara. Men det här går fortfarande att ta bort. Och det här, det kallas konservativ skräpsamling. Jag tar allting i minnet och kan det vara en pekare så antar jag att det är en pekare. Det vill säga jag är konservativ eller försiktig med vilka saker jag tar bort. Och det här går att plugga rakt in i ett språk som sin. Man behöver lite stöd, man behöver göra om malloc-anropet så att den har tillgång till vilka objekt som finns. Och sen
perioder som gör man anropa skräpsamhället och sånt som faktiskt körs, till exempel i själva Malmö. Men i princip, man kan ta färdiga C-bibliotek som håller på bollar med pekare och heltal och grejer utan att alls markera vad som är vad och plugga in en skräpsamhället som faktiskt funkar. Okej, okay. Då är vi klara för det.